alla känner till våra samtalspartners, men vi ska nu presentera dem en gång till. Här har vi alltså Bo Hasell, journalist och författare. Han skriver i boken Resande folket, bland annat händelserna 1948 här i Jönköping behandlas. Och så har vi Barbro Gustafsson som bad mig säga att hennes bok är på intågande, så att efter samtalet borde den finnas på plats. Barbro är också författare, men framförallt är hon här eftersom hon har upplevt själv händelserna i Jönköping 1948, då som 13-åring, eller hur? Ja. Men vi ska inte bara prata om händelserna 1948, utan vi ska också lite se på resandefolkets historia överhuvudtaget, resandefolkets kultur, och sen kommer ni också att ha möjlighet att ställa frågor åt våra samtalsdeltagare. Men ska vi ändå börja med resandefolkets historia? Den är ju väldigt lång i Sverige. Det är faktiskt från början av 1500-talet, fast kanske inte så många känner till det. Kan ni berätta lite? Det finns ju inga, vad ska jag säga, konkreta belägg för var vi kommer ifrån. Det enda som är forskat i är att det kom ett sällskap till Stockholm 1512 den 29 september. Bestående av några män och kvinnor och barn. Och de blev kallade för Tatrafolket. Det var kanske de första invandrarna, skulle jag tänka mig. Sen, var vi härstammar ifrån, där kan de lärde tvista, för det vet vi inte. En del säger Indien. En del säger att vi härstammar från de ryska tatarerna. Att vi var ett krigarfolk som krigade för Ryssland. Och därav det här hästintresset. Och ja, det är den historien. Men någonstans kommer vi ut dock ifrån. Vi har ju talat ett annat språk. Vi som är i den här åldern har ju inte fått lära oss det. För locket lades ju på 1948. Vi fick inte tala vårt språk. Våra föräldrar kunde och vi kunde förstå, men vi fick definitivt inte tala. Och det var ju på grund av att de var rädda för oss. Men vi har ju kommit från någonstans. Eftersom vi är kanske lite annorlunda, inte utseendemässigt. Vi är både rödhåriga och blåögda och fräkningar. Vi är inte bara svarthåriga och svartögda som folk tyckte på min tid när jag var barn. Då var alla svarthåriga tattare. Jag vet inte hur lång tid jag har, för jag vet inte, som sagt, var vi kom ifrån. Men vi har ju fått uppleva de här delarna i ens liv, skoltiden och just 1948 när det gällde kravallerna. Jag var ju blond och lite brunare, men jag klarade mig hyfsat. Men jag hade en bror som var väldigt svarthårig och svartögd. Och han fick jag ju slåss för i skolan när de skällde på honom. Så att någonting är det ju. Vi har ju kommit ifrån någonstans. Men jag önskar att någon kunde hjälpa mig och fastställa den biten. Det finns ju lite uppgifter om att det kanske till och med ännu längre sedan första resande kom till Sverige och Skandinavien. Många resande som sitter här i publiken vet jag, släktforskar. Och det finns en del som menar på också att man har hittat historiska böcker om att det kom resande på 1300-talet till Sverige. Ja, men det här går ju inte att vederlägga, det går ju inte att säga att så här är det. Men diskussionen är intressant, att man kan hitta alltså uppgifter om ett resande folk, ett skojarfolk. Som eftersom jag måste återgå till det här med arbete och hjälp, att
vi pratade om fattigvård och sånt där, gjorde Anna lite grann. De var ju rädda för att söka hjälp. Sen var det ju så här att för att försörja sin familj och försörja sig så var de ju tvungna att vara påhittiga, göra saker, gå ut på vägen och sälja dem för att försörja familj och barn. De fick inga arbeten, hur gärna de än ville så fick de inga jobb för att de var tattare. Jag har haft jobb, men jag har också fördolt min identitet. Och för mig har det varit väldigt jobbigt att få leva med mer än en identitet. Så i samband med det här, dels pjäsen Resa utan slut och att skriva har hjälpt mig att liksom komma upp till ytan och tala om vem jag är idag. Jag är tattare, så kallad resande, och jag är jättestolt idag för att få vara det. Jag tänkte på det var att berätta. Kan inte du berätta hur det var när du var ung och fick jobb? Hur känsligt det var för dig att tala om att du var resande? Vad som hände? Jag talade ju inte om att jag var resande. Men vad hände när man fick reda? Jag har ju en liknelse när det gäller min syster Birgitta. Hon skulle ju vara tala om egentligen här hur hon blir behandlad på olika arbetstillfällen. Vad är det, Birgitta? Det var synd. Men jag kan ju dra kanske någon då. Hon ringde till en skoaffär och sökte jobb. För de hade utannonserat. Det var väldigt lätt att få jobb för. Och ja, de behövde ju en försäljerska där på sin skoaffär. Och ja, oh ja, de var så entusiastiska och kom och de hade ett klockslag. Och hon kom dit. Och när hon kommer dit så säger innehavaren: jassa, är det du? Och jag kan meddela att platsen är redan tillsatt. Hon visste den bitta av, så hon fick inget. Och det hände likadant. Hon var stämplad i princip i pannan, alltså att ja, man var tattare. Och visste ni, den här människan visste ju då att hon var resande. Och namnet på den tiden, Hellström, sa en hel del faktiskt. Det var inte många som hette Hellström i Jönköping på den tiden. Det var ju resande folket då. Jag heter Gustafsson, så jag har ju haft lite lättare för mig nu. Ni får gärna ställa frågor, för jag tycker... ibland är det jobbigt att veta vad ni vill veta. Fråga gärna. Men det står mycket i min bok, kan jag säga, om mina känslor och vad jag har upplevt. Boken är inte dyr och den är lätt att läsa. Och alla bör veta lite grann om vad som hände på den tiden. Det är viktigt. Jag är glad att ni är många som lyssnar idag här. Det kunde varit fullsatt, men det var många som gav sig iväg, såg jag. Köp gärna min bok så får ni mer inblick. Ja, jag vet inte. Vill du fråga något mer, Karlo? Jag har ju en grund inom historien, så jag går gärna lite längre också bakåt i historien. Och en koppling till just den här regionen är ju Gränna, och där fanns det en greve som hette Per Brahe. Och han var riksråd, så han var ju en av Sveriges mäktigaste män. Och han hade väldigt positiv bild över just resande och försökte locka resande till Gränna som hårt arbetande och duktiga med hästar. Kan du eller Bo kommentera det på något sätt? Jag har pratat så mycket. Ja, det blev också. Att hästen var ju oerhört viktig naturligtvis som ett transportmedel. Och ända in i nutid är det resande som sysslar med hästar fast på ett annat sätt då. Med travhästar och annat. Men det föregår på sin fritid till exempel. Men hästen förr var ju oerhört viktig. Och jag vet att i Norge, som har haft samma historia för resande folket som här i Sverige, där är det inte så långt som att myndigheterna förbjöd, jag tror det var 1953 eller någonstans, 50-talets början, så förbjöd man alltså resande att inneha häst. Och därmed kunde man inte transportera sig runt om i landet. Utan hade man råd kunde man skaffa sig en bil, och det var ju inte alla som hade.
utan då var det cykeln som gällde. Så hästen har alltid varit. Och det är väl lite grann den symbolen också som finns i det vagnshjulet för resande. Jag vet, jag fick kontakt med resande som just nu, sista åren, håller på och försöker hitta på någon flagga, en egen flagga för resande. Och där just vagnshjulet finns med. Och du sa det här med 29 september förut, att 29 september har blivit en erkänd dag för resande folket. När de första anteckningarna om tattarna, tatarna, som man skrev då 1512. Som officiellt då kan vara någon slags dag just för de resande. Jag tänkte framförallt på det.